En sen vinter för några år sedan befann jag mig ensam i min bil på väg hem från en fest. Och ni kan väl lugna, jag hade inte druckit en droppe. Det var nästan midnatt och ni tror mig säkert att jag säger att det var kolsvart ute. Och som alltid då det är mörkt ute så var jag på helspänn. Jag hade ingen radio igång, ingen musik. Allt jag kunde höra var mullret av däck mot vägen och motorns trötta hummande. Jag gav en blick in i backspegeln och såg ingenting annat än mörker inom bakrutan. Jag minns just detta väldigt väl, att jag inte såg något annat än kolsvart mörker bakom rutan. För 10 sekunder senare passerade en bil min vänster med hellysarna på. Och jag fick en plötslig adrenalinkick. Ni vet sånt där som man får när man tror sig se en människa eller ett monster i sovrumsfönstret, men det visar sig bara vara en trädgren till exempel. Så 10 sekunder tidigare hade alltså ingenting varit bakom mig. Jag såg ingen bil i bakrutan då, men likväl så kom det en från ingenstans och susade förbi. Jag ryste resten av vägen hem. Allt kändes bara fel. Väl ute ur bilen så hittade jag 2 stora klösmärken på baksidan av bilen. En på vardera sida. Jag funderade en stund ifall de kanske varit där sedan tidigare, då jag inte direkt spanade in bilens baksida varje dag, men jag kunde inte ha missat klösmärken av den här storleken. I efterhand finns det 2 möjligheter till vad som hände den natten. Första möjligheten är att bilen som susade förbi på något mystiskt eller paranormalt sätt hade liksom dykt upp från ingenstans vid sidan av min bil. Alltså någon konstig spökbil eller vad fan det kan ha varit. Alltså en glitch i verkligheten, basically. Den andra möjligheten om vad som hände är dock det som ger mig kalla kårar längs efter ryggraden. Tänk istället om någonting stort och svart som natten hade klamrat sig fast på baksidan av min bil, skymt min sikt på bakrutan och lämnat djupa repor på sidorna. Och jag hade oavsiktligt kört den hem med mig.